Mitt hem, min borg. Angelo vaknade av att hungern rev i hans inälvor. Det hade gått 3 långa dagar sedan han åt upp den sista tonfiskburken och det hade precis gått 1 år sedan han sett en människa. Han kliade sig i det buskiga skägget och såg ut genom det stora panoramafönstret som var vid fotänden av hans dubbelsäng. Huset hade han hittat några mil utanför staden och högt uppe i bergen. Det drevs av solpaneler. Han spenderade ofta dagarna med att titta på Blu-ray-skivor på den feta tvn som de tidigare ägarna lämnat efter sig. Dansa med vargar med Kevin Costner var hans absoluta favorit. Stället kändes som hans egen borg. Här var han trygg. Gräsmattan badade i ett lager av gula löv. Innan vintern kom var han tvungen att fixa proviant från staden eftersom det inte gick att ta sig dit och allting begravdes i snö och temperaturen sjönk. Han hade dragit sig för att göra det, men nu hade han bestämt sig att han skulle börja fixa proviant idag. Han klädde på sig de tjocka brandmanskläderna som han kommit över då han hittade en brandstation när han letat efter matvarubutiker. Han drog på sig svarta, brandsäkra handskar och tryckte ner fötterna i ett par grova kängor. Innan han tog på sig den svarta motorcykelhjälmen så såg han sin spegelbild i det blanka visiret. Han såg trött ut. Håret var långt och svart med grå slingor som växte från tinningarna och skägget hade blivit grått på hakan. Han röst till då han mötte sin egen iskalla blick. Jaktgeväret och slagträet i aluminium stod lutade mot garageväggen. Han la dem varsamt i passagerarsätet på den svarta SUVen och vred om nyckeln. Bilen startade med ett dovt muller. Efter en snabb blick på bensinmätaren gjorde han en mental anteckning att han var tvungen att slanga bensin från något bilvrak innan han återvände. Ju närmare han kom staden desto besvärligare blev det att ta sig fram. Han tvingades köra slalom mellan rostiga bilvrak och stora sprickor och hål i den svarta asfalten. Himlen var mörk och det duggregnade. Det monotona ljudet från vindrutetorkarna försatte honom nästan i trans. Han tänkte tillbaka på året som gått och hur han hade förlorat allt, men också hur han hittat huset som blivit hans fristad och frälsning. Det var bara hans och ingen annan hade satt sin fot där på Gud vet hur länge. Plötsligt såg han en mörk silhuett mitt på vägen i körriktningen som sakta gick emot honom med utsträckta armar. Han såg de svarta ögonhålorna och det svarta tandlösa gapet just innan bilen smashade in i den med full kraft. I backspegeln konstaterade han nöjt hur benen låg och sprattlade på den ena sidan vägen medan torson försökte släpa sig fram längs den andra sidan av vägen. Staden var verkligen förfallen. Färgen flagnade på husen, de flesta fönsterrutorna som han såg var krossade och flera hus hade brunnit ner till grunden. Det återstod bara svarta skorstenar som ensamma stod kvar medan resten var reducerat till högar av aska och bråte. Genom sidrutan såg han en trasig skylt som hängde på sniskan. ICA Supermarket. Han stannade bilen och tittade på vapnen i passagerarsätet. Slagträet var det som var mest effektivt i närstrid. Han lät geväret ligga kvar och klev ut ur bilen. Här borde man kunna fixa lite krubb, tänkte Angelo, samtidigt som en vidrigt unken doft slog emot honom. Han fällde ner visiret, men lukten letade sig ändå in i hans näsborrar. Entrédörrarna till butiken var krossade och skärvorna knastrade under skosulorna då han gick in. Framför honom var det långa rader med konservburkar. Bingo! Han fattade tag i en kundvagn, naturligtvis med ett dåligt hjul som inte riktigt ville vara med, men han brydde sig inte. Oftast var det bättre att vara snabb än noggrann. In och ut innan någon förstått att man varit där. Golvet i butiken var täckt av ett tunt lager av damm och han kunde även se stora bruna fläckar. Han antog att det var torkat blod. Folk hade dött här. Angelo betraktade storökt de välfyllda matvaruhyllorna. Tonfisk, soltorkade tomater och bruna bönor. 3 av hans absoluta favoriter. Det skulle verkligen bli en riktig fest när han återvände till borgen.
Han la högerarmen runt en hylla med bruna bönor och rakade sedan ner allt i kundvagnen. Det slamrade högt då metallburkarna landade mot metallkorgen. Sen gjorde han samma sak med de soltorkade tomaterna och tonfisken. Han kände hur munnen fylldes av saliv så han la iväg en ordentlig loska på golvet. Ja, det gjorde ju varken till eller från på det redan skitiga golvet. Det var en av de små höjdpunkterna med att leva efter apokalypsen. Du behövde inte tänka på miljön eller att städa efter det. Angelo hade aldrig riktigt gillat att städa. Han fortsatte och plockade lite annat som champinjoner och makrill tills han fyllt hela kundvagnen. Det här går ju fint som snus, tänkte Angelo. Ordvalet gjorde att han slogs av sorgen att aldrig mer smaka riktigt färsk snus. Han brukade testa att blöta den torra gamla som han hittat i affärerna. Men det blev aldrig riktigt samma sak. Han styrde den proppfulla kundvagnen tillbaka mot entrén medan hjulen gnisslade som om de protesterade mot den tunga bördan i vagnen. Slagträet stack upp likt en flaggstång från högen av burkar. Angelo hade för många år sedan lärt sig i lumpen att aldrig lämna vapnet mer än en meter ifrån sig. Man vet aldrig när fienden sticker upp sitt fula tryne. Ett klanglöst jämmer fick hans blod att frysa till is. Han visste vad det var. Med en van rörelse slet han upp slagträet ur kundvagnen. En liten glasburk med soltorkade tomater flög iväg och rullade ljudligt mot ingången av butiken. Den krossades bryskt av en gråaktig fot på en varelse som med ryckiga steg gick rakt emot honom. Den måste ha hört då Angelo lastade i sina favoritkonserver. Huden var spänd över den knotiga kroppen och högra delen av ansiktet var bortskalat så man såg det gulaktiga kraniet. Den odöde var endast iklädd ett par blå jeans. Den öppnade och stängde munnen så häftigt att ett klapprande ljud uppstod då de svarta tänderna slog emot varandra. Varelsen sträckte sina beniga fingrar mot honom. Angelo ställde hastigt kundvagnen åt sidan, tog fem snabba steg framåt samtidigt som han med full kraft slog baseballträet rakt i ansiktet på den levande döde. Med ett ljudligt splatter sprutade svart rutten järnsubstans mot hans visir. Han kunde inte längre se ut genom det, så han fällde upp det för att skåda resultatet. Nedanför honom låg varelsen död, och nu förstod han var lukten han känt tidigare kom ifrån. Varelsen, framförallt den svarta järnsubstansen, utsöndrade en så kraftig stank att det vände sig i magen på honom. Utan förvarning sprutade en fontän av sur magsaft ut mellan hans sammanbitna käkar. Han torkade munnen mot jackärmen och styrde kundvagnen med konserverna förbi den stinkande järnsörjan som skapade en ny stor svart fläck på golvet. Han torkade bort det svarta på baseballträet mot sin fiendes jeans och gick vidare mot SUVen. Han hade tidigare sett en röd Audi som verkade orörd på väg till butiken. Där kunde han slanga bensin så att han kunde komma hem till sitt lilla slott igen. Angelo parkerade garaget, öppnade bagageluckan och ställde baseballträet och geväret som vanligt på samma ställe mot garageväggen. Han valde ut fem burkar med soltorkade tomater och lät resten av förnödenheterna ligga kvar. Nu skulle det bli fest. Regnet hade slutat och solen tittade fram och värmde mot huden då han stängde garageporten och gick emot ytterdörren till sin egen borg. Ja, man behöver inte låsa efter apokalypsen. Ytterligare en av dessa små friheter som Angelo uppskattade. Man får vara glad över det lilla, tänkte han medan han log snett. Hans skor var leriga, men han var inte så noga med att hålla rent, så han öppnade dörren och klev in. Då såg han något som fick honom att tappa greppet om burkarna, som rullade iväg i hög hastighet åt olika håll på golvet. Hej främling, sa hon medan hon pekade med den silverglänsande revolvern mot hans bröst.